Välkomna till dagens avsnitt av 3S i programmet där vi tar upp bästa spiken, skrälloppet och chaset inför omgången. Och omgången ikväll är V86 som är kryddad med en jackpot. Jag heter Erik Törnros. Tillsammans med mig idag är Linus Eriksson. Läget Linus? Ja, men det är fint, även om solen lyser med sin frånvaro, eller om man ska säga. Så Ja. är vi väl nöjda med att det ändå är hyfsat väder här och inte, vi är inte mitt inne i smällkalla vintern i alla fall. Nej, precis. Vi hade ju en väldigt fin juni här runt Gävle. Jag kan inte säga Mellansverige riktigt, för det ligger högre upp. Men ja, juli månad väntar vi på värmen och ja, det har regnat mycket här. Hur har det varit hos er? Ja, men det har varit lite grått och trist här också, men vi hoppas i alla fall att spelet ska värma lite. Spelet alltså, det går vi in på nu och nej, vi drar igång direkt och drar spiken. Spiken Linus, vi går för tredje raka. Vilken är bästa spiken i omgången? Vi krånglar inte till det, utan vi går till V86-4 som är då gulddivisionen här. Håkan Hockey Erikssons lopp. Den gamle Eskilstuna-legendaren. Och vi spikar då favoriten 2, Brother Bill. Vi pratar ju en av Sveriges bästa hästar. Han blev faktiskt SM-mästare i höstas när han med Björn Goop i sulkyn virvlade till slut och spurtade in 500 000 kronor i SM. I år har han gjort 2 starter. Man var ju ute i ett lopp där innan Elitloppet, gick då jättestarkt som tvåa bakom Hail Mary. Så var man då ute och testade vingarna återigen i Elitloppet. Fick det inte att funka riktigt då heller. Man har ju problem att övernatta och det var man ju tvungen till till Elitloppet så att säga. Eskilstuna nu, det är ett vanligt lopp. Han behöver inte resa så långt, vilket är ett plus. Och motståndsmässigt går han ju ner kraftigt i klass. Så att, nej, 2 Brother Bill. Det här vinner han nästintill från alla positioner skulle jag säga. Nej, det ser ut som en väldigt bra uppgift för Brother Bill. Loppscenariot, hur tror du Magnus väljer att ta upp det? Vill han så kan han ju öppna fort, men det är ju inget måste i den här konkurrensen och han sitter så pass bra på det i andra spår att skulle inte förvåna om Magnus låter dem köra lite från start, bränna lite krut där och sen när spetsrinnan har lagt sig då kör Magnus och Josef fram, övertar ledningen och sen är det då spel mot ett mål. Spik alltså nummer 2, Brother Bill i V864. Spiken avklarad. Vart kommer det skrälla ikväll, Linus? Vi hoppas i alla fall och tror att det kan skrälla i V86-2 som är ett väldigt fint klass 2-försök här. Vi har en klar favorit i 4, Esposito, och vi har väl inget att säga emot att han är favorit. Det är väl kanske den just nu bästa hästen och kommer från 2 övertygande segrar. Men när vi spelar in det här läser vi 70%. Vi talar alltså om lägsta klassen och en häst som troligtvis kommer få vandra utvändigt ledaren. Nej, här kan det smälla för bakom Esposito, då har vi bara låg procent. Ja, jag ser också att det är anmält första amerikansk sulke här. Vad tänker vi om det på en klar favorit? Nej, men det är väl som man brukar säga, är den första jänkarvagnen eller oavsett ändring så att säga, det kan vara första barfota runt om på en lågt spelad häst. Det är ju kittlande och en krydda så att säga, men när det är stor favorit då vill man ju gärna veta vad man får. Ja, och det är inte faktiskt alla som får det där lyftet av jänkarvagnen. Det kan ju slå fel ut, så att det är väl kanske inget visar som jättepositivt. Vilken i loppet vill vi varna lite extra för då? Vi vill gärna lyfta fram och varna för 8 Deeply Express, Jimmy Ehlers fina 4-åring som inlett karriären lovande genom att vinna 4 av 6 inledande starter. Började med 3 raka segrar, sen var han lite sämre oplacerad då i ett lite tuffare lopp och ja, fick det inte att stämma heller i loppet efter. Och därefter blev det en lång paus då innan han senast gjorde comeback och vilken comeback sedan. Kördes direkt till ledning, fick någon tryck under vägen, men gick ändå undan hur enkelt som helst med till synes gott om kraft och sparat. 12 och 6 där över kort distans. Han kan säkert springa en sekund snabbare och det är väl spåret som vi är lite oroliga för. Men kommer han bara till, då är det bara ofattbart att han är sträckad på under 5%.
Nej, precis. Så, ja, du säger det, där. Ett lopp i kroppen också. Man kan väl lite fundera om att kanske kan vara strået vassare nu också, tror jag. Exakt. Chaser kvar, Linus. Vilken häst chasar vi omgången? Då går vi kanske till kvällens godbit här, sportliga höjdpunkt. Det är fyraåringstestet. Det är V86-7 där vi chasar och tycker att Bedazzled Socks har fått lite för mycket streck på sig. Det här är ju, var ju Kullens kung i fjol. Han blev framröstad som årets treåring. Misslyckades egentligen bara i kanske den största uppgiften då, kriteriet, men vann ju nästan allt annat större han ställde upp i. Året då, det är derbyt man har sikte mot och man har därför från stall Wahlman varit tydliga med att man vill lära hästen att tävla bakifrån. Har annars tagit nästan samtliga segrar från ledningen. Bakifrån lär han få gå den här gången också. Han fick ju spår 9. Tyvärr dock för Bedazzled Socks och kretsen kring denna så blir det ju rygg på ja, antingen ett Michigan Bro som säkert kan öppna bra men som inte kommer köra i någon ledning. Eller på Dubai Kronos som öppnas som en lastfartyg från start. Så att risken är att Bedazzled Socks inte kommer sitta så bra på det. Man ska köra då lite defensivt med sikte mot derbyuttagningarna och det är väl ingenting man vill höra på en häst som är sträckad på 13-14%. Så att Bedazzled Socks, han chasar vi. Nej, intressant loppscenario där, och det är ju någonting man får ta i beaktning. Vilken häst tycker vi är lite spännande i det här loppet? Jag vet att du har jobbat med det här loppet. Ja, men ska vi lyfta fram en till en riktig storskräll så är det ju faktiskt ett Michigan Bro som vi har talat om då. Lite osynad bakom startbilen men ser ut att kunna öppna rätt så bra, ganska kvick i fötterna. Från innerspår är det inte omöjligt att han skulle kunna snå åt sig ledningen initialt och sedan släppa då till någon av de mer betrodda. Ryggled där och första barfota runt om. Dessutom kommer han med ett fint formintryck senast så att Michigan Bro, han tar vi gärna till låg procent. En liten sammanfattning på programmet. Vi spikar alltså nummer 2, Brother Bill i V864. Skrällloppet utnämner till V862. Där varnar vi lite extra för nummer 8, Deeply Express. Och chaset hittar vi i V867 och där chasar vi nummer 9, Bedazzled Socks. Och där tycker vi att nummer 1, Michigan Bro, är intressant med ett lopp i kroppen och barfota runt om. Stort lycka till på spelet. Och vi hörs imorgon när 3S kommer inför V75 Axevalla.